Oktober 2011 drog jag och fiskepolare Mats Tibban Tibbling ner till stormalarnas mecka, spanska Mequinensa, med förhoppningen att få brottas med floden Ebros jättemalar. Det blir ju fruktansvärt spännande. Det verkar vara en katt i alla fall och den är nog ganska schysst. Och även om vi hade mer oflyt än vi förtjänade, med både väderomständigheter och tappade fiskar, så blev det en oförglömlig upplevelse bland malar, karpar och gamar i stekande sol och äkta spagettivästernmiljö. Följ med oss i jakten på dessa monsterfiskar. Efter en ganska behaglig flygtur till Barcelona och 20 mindre behagliga mil med hyrbil upp till Mequinensa inkvarteras vi i en schysst lägenhet mitt i stan. Vår guide, Ed Brett, hjälper oss till rätta med både bra matställen och nödvändig info inför kommande fisket. Dag 1. Första dagen spenderas en liten bit upp i floden Segre, den biflod som flyter ihop med Ebro lite längre ner mot stan. Segre har ett klarare och kallare vatten än Ebro, och enligt Ed tas det färre men större malar här. Ed och hans unge hjälpreda, Dan Bennett, tar hand om oss på bästa sätt och med hjälp av gummibåt mäskar de upp våra platser med skopvis av halibutpellets och förankrar sedan våra tackel med rejäla sänken. Det är inga vanliga tackel vi snackar om här. Tafsen består av en extremt grov variant av flätlina och en grovgodsad krok av rejäl storlek. Utrustningen i övrigt består av rejäla kvastskaft i spön och med multirullar modell XXL. Spöna placeras sedan i specialgjorda grova spöställ som slås ner den hårda strandbanken. Det är liksom inga konstigheter. 2 spön mot ön, 2 bakom. Dagen förflyter med trevlig samvaro, gott käk, en öl eller 2 och mycket fiskesnack. Men förblir fiskfattig fram till sen eftermiddag, då vi väcks ur slummen av ett plötsligt napp på nedströmsspöt. Ja, har Tony till slut efter mycket om och men här. Fått hålla på och greja med en fisk som tog. Och den simmar förstås in i buskarna. Det är ändå första fisken som vi har haft på här nu på första dagen. Vi tjafsar lite om det är en karp eller en liten mal. En liten karp enades de om här nu. Det var ingen mal denna gång, men väl en karp på runt 5 kilo, som ändå är ett välkommet avbrott. Ja, det är en fisk i alla fall. Det var roligt. Det hände lite grejer här. Vi har nästan gett upp hoppet när mörkret faller. Men precis när vi tänker börja plocka ihop plingar det till i en bjällra. Och nu är det Tibbans tur att greppa spöt. Och han bjuds på ett helt annat motstånd. Efter en lång och spännande kamp kan Ed landa den här giganten med ett stadigt tag i underkäken. Här har vi en mycket nöjd Tibban, gosande med en mycket stor men aningen slemmig krabat på 184 pund, det vill säga 83,5 kilo. Otroligt kul. Dag 2. Sporrad av den stora malen dag 1 kör vi vidare i Segre även dag 2. Högsommarvärme och strålande sol, men mer och lite kallare vatten idag, vilket visar sig inte vara så bra. Dagen slutar tyvärr med en stor nolla i protokollet. Dag 3. Den här dagen har vi gjort en förflyttning till själva Ebro. Platsen med namnet The Mine. Stekande sol, över 30 grader och absolut skuggfritt gör det hela till en tuff utmaning. Framåt eftermiddagen fattar i alla fall en stor mal tycke för en pelletsagnad krok och bjuder på en svettig fight. Tyvärr kliver den av halvvägs in. Jag har precis fått upp kameran här. Jag skulle börja filma Tonys drillning. Ja, så där ser han ut Tony. Jag förstår han. Det var en helt riktig fisk. Jag drävar in. Fullt med slime. En kort stunds depp och en kall öl. Sorry, Tony.
Sen är man på banan igen. Men det klena resultatet plus hettan gör att vi ger upp tillfälligt och tar en siesta för att senare köra ett kvällspass från strandpromenaden mitt inne med Kenensa. Mycket bekväm plats med fasta spöhållare i den låga muren ner mot vattnet. Men tyvärr utan action även här. Dag 4. Ny plats, nya insatser. Platsen för dagen är det så kallade Halley Peg, också kallad Ebro Point, som ligger på andra sidan floden. Här har man perfekt utsikt över Mequinensa Castle, en respektingivande borg från 1300-talet som vakar över stan. Det sega fisket fortsätter tyvärr och vi utökar arsenalen med ett par spön för de riktigt grova karpar som delar vatten med malarna. Nu vill dock ingen av dessa karpar visa sig den här dagen tyvärr. Men skam den som ger sig, och till slut är det ändå en rejäl mal som förbarmar sig över oss. Söderblomspojken är igång igen här. I solskenet. Ingenting du vill säga, Tony? Den rusar i alla fall. Ja. Men den är mindre än den igår. Ja. Men jag tycker det är roligt att vi håller på här i alla fall. Ja, härligt. Just nice and steady with the rod. Ja, Don't do anything sudden. Oh! Härligt. Nice fight. I like. Men sen ska vi gå dit sen. Ja. Så då ska jag flytta på det här så småningom. Vi fortsätter väl. Ja. Ja, vi tar från den här vinkeln. Det är väl Tony som är roligast. Vi ser ju inte fisken än. Utan själva karlen är rätt rolig. En lustig He figur. starts to kite this way, which he's going to do in a minute, Ja, then just walk with him. okej. Jag stannar då. Det hade line. Literally, once we start to see the bubbles on the surface, then you've got the better of him. Okej. Keep just following the line where the fish is going. Ja. Right, now he's right in front of the ledge. Right, there's your fish. It's a good fish. There is. Right, just keep walking this way. Här. Grabbarna drillar och står i. It's on the ledge, like out of the water. Jag ska köra string på den här. Gör de. Keep doing what you're doing. Nice and steady. Coming. Just in front of the ledge. Don't stay far away yet. And again. Stuck. He'll come out. No, he's not. He's just holding it to the Ja. ledge. Polish. Shit. Men vad fan. Vi tappade den också. close. Vi tappade den också. Men vad är det som händer? Shit. Vad är det som händer? Åh. So bloody close. Bloody. Men det helt osannolika händer. Kroken smäller rakt av. Ed ser ut som ett frågetecken. Han har aldrig varit med om det under hela sin tid som guide. Vi börjar misströsta rejält nu. Har vi råkat ut för någon förbannelse? Men. Vi kör vidare en bra bit in i kvällsmörkret. Men det är lönlöst. Och vi blir till sist tvingade att ge upp. Då stora drivande gräsflak också gör det omöjligt att fiska effektivt. Suck. Dag 5. Nu är vi tillbaka på The Mine. Vi kör en riktigt tidig start denna morgon för att se om det kan göra någon skillnad med fisket. Dagen förflyter med fortsatt fantastiskt väder, men också med fortsatt manjana-läge vad gäller fisket tyvärr. Men, precis som dagen innan bryts eftermiddagslugnet av ett ilsket skramlande bjällra. Då har vi Söderblom igen. I pole position. Det här är tredje. Veva. Han simmar. Nej, alltså jag är orolig nu.
Att den har lossnat igen. Jag tror det simmar sidan. Den simmar vänster. Har inte det? Möjligt. Ja. Reel in, reel in, reel in. Det här är bra Söderblom. Pumpa. Så du känner den. Det var ett riktigt fet napp var det. Still feel it? Yeah. Not 100, but you can still feel something. Yeah. Yeah, it's still there. It's swimming. It's a very big carp, yeah. Aha. Det kan vara en stor karp har vi fått höra här på engelska. Vi får väl se. Söderblom. Step onto that rock platform in front of you. Söderblom är inte riktigt så nervös som han har varit ett par gånger innan. Nu är det en karpkille så det kan hända att han är jäkligt nöjd med en stor karp. Förstås. Ser inga svettpärlor. Inga finesser. Jäkligt soligt är det att filma i alla fall. Men vi byter vinkel här så vi ser hans blekfeta kropp i fighting position. Nu ska du se. Det dyker upp en fisk i vattnet här. Strax. Den ska vi försöka filma förstås. Ja då, den simmar här. Här kommer sänket och där kommer karp. Karp. Jag hämtar hoven. Här ligger hoven. Uppenbart en karphov. Ja, det var i alla fall mer spännande än att sitta och glo i 3 dagar. Ja. Det kan jag säga där. Ja. Keep his head up. That's a big fish. That's a good fish. I'll Yeah. net it. Ja. Nättigt. That's not 20. Så. Hold in there, hold in there, hold in there. Här var han. Feta munnen. Vi har gått ner på 3 pellets. Ifall malarna var kinkiga och det kanske var det som gav karpen ett jättehäftigt napp var det i alla fall. Ja. Ja, Tony får kommentera situationen själv. Bättre än inget. Så sa han. Trött i armen blir man. I still you silly bloody fish. Med ett par dagar till den här solen så har vi i alla fall fått någonting Tony, eller hur? Hudcancer. Hudcancer. Hudcancerfaktorn. Ja, det är det. Här kommer han då. Och vi lägger en på avkrokningsmattan förstås. Not 20. Är 20? No, he's not quite 20. Oh. It's about, I think I'd like to describe it 20. You having a photograph of this? Yeah. Yeah. Why not? So I have Right, that'll hook him up behind you, dip it in the water, put it up there on the back. Sätter turisten i arbete här. Flat on the water. Upp. Nice, you be careful. my slippery. The mat, not yourself. Yeah, exactly. Yeah. My slippery shoes. That's it. Yeah, and then just go and put it up on the back over there. A little bit sunny for a carp. Fick du med badningen då? Ja, Ja, bra. så blöt gubbe. Here's the carp. Det är lika mycket fiske som språklektion. Nämligen. He's about 18 pound. Ja, jag bryter här. You know how to pick one up? Nu har ni sett den. Så här ser den ut. Ingen mal som synes, men en vacker fjällkarp på 9 kilo får i alla fall syna hovnätet. Dag 6. Och sista dagen på vår malresa. Vi har fått färska rapporter om att det är ett gäng engelsmän som fått en hel del mal i det stora bakvattnet som bildas där Seger flyter ut i Ebro. Eds chef Gareth tycker nog lite synd om oss, för han ser till att vi får en plats bredvid de här engelsmännen. Det känns gött och hoppet väcks. Ner i vattnet och kolla lite.
Det är mäktiga krumelurer. Men lätt att häkta i näven. Mm. $139. 139 pund. Nice. Om vi nu har fått en slängtur så har vi lite mindre flyt med vädret som slagit om med en rejäl pålandsvind som följd. Detta tillsammans med de fördömda gräsflaken som snurrar runt i bakvattnet gör det riktigt svårfiskat. Och Ed får kämpa med gummibåten i piskande motvind. Men plötsligt händer det. Ett pling, en rejäl spöböj och ett hårt mothugg. Så sitter den där. Ja, då är det lördag kväll. Och efter 8 sorger och 90 bedrövelser så fick vi napp igen och Tony drar på en. Nu ska han väl ta med helvete fukten här. Det blir ju fruktansvärt spännande. Det verkar vara en katt i alla fall och den är nog ganska schysst. Ser ut som. Ed han jobbar för fullt nu. Nu är det vadarbyxor och avkrokningsmattor och hans morsa. Det är lång lina, det kommer att ta tid det här. Åh, den jobbar bra. Det där är fin. En 100-pundare igen. Not a big fish. Is it not a big fish? It's not like the size fish you. Ah. Hopefully it'll be about 8-90 pounds. Lång lina ute. Men jag njuter av varje meter jag får veva in. Och varje meter fisken drar ut och som jag får veva in en gång till. Ja, jag tycker också det ser trevligt ut. Försök att spöa uppe så att det blir stumt. Ja, men så. Jo, jag försöker hålla spöet. Kanske på bältet. Vill du ha bältet? Nej. Är det för kärringar? Ja. Okej. Jag har en pundrock i en vecka. Spöbältet. Kärringgrejer. Jävlar vad du. Ja, medan Tony håller på och pysslar så ska vi titta vad Ed gör. Ed har en handske. Så grejer med. Han tar tag i käkbenet. What do you have to say about this? Hardcore fishing. Swedish strike. Grabbarna pysslar lite här. Lite ska vi göra för pengarna. Okay, the weed clutch has been... Vi går lite närmare. No. Fighting face. Det blåser i varje fall helvete här. Så att linor och annat far åt alla håll här. Man ser Tonys lina där ute med sjögräset. I've lost my stringer. Oh, that rope. Ah, Yeah. small fish. Han ska haka igen. I think it's about to sail over it towards then. Nu kommer publikumet. Det är liksom social företeelse här med marfiske i Mäckenensa. Yeah, look, there it is there. Far out still. Ja, de såg den nu. Långt i helvete någonstans där borta. Så var den upp på Vimsa. Well, I'm having one up snap and one up straight now. Strike off out.
Ni får väl inte se det någon mer kanske. Det är inte direkt en art som hoppar. Okristligt spännande är det i alla fall. Ja. Ja, och det är ju vad vi tycker. Du förstår vad den där stackaren i gröna tröjan ska tycka som håller på här. Ja, nu har Ed vadat ut här och så har han stringen med sig här. Ska vi ta och binda fast den här stackars malen i munnen då. Så att det kan gå och ta kort och kroka av och väga och pyssla. Det är ett jäkla show. Men vad gör man inte? Vad gör man inte som sagt varför? Lite spänning. Nu är det dags att zooma igen här. Nah. Oh, I know some Swedish. But this is only one. And that's F. F. Dutch and it is, are they? Ink paper. Okay. Så här nära har det aldrig varit förut. Och där kommer han, stackaren. The sweet one. Och film och allting. Ja, och Tony håller på att bli nästan nu. Det är nära i alla fall. Du var närmare det här. Närmare så här har det inte varit på jävligt länge. Sen i måndags ungefär. Nu kan vi snart räkna den som fångad. Ta den på huvudet va? Tafsen räknas. Wait a fucking week! Tony, let's see you smile. Nej, nu orkar vi inte med det här längre, nu stänger vi av. Då ska det vägas och grejas här. Den lilla vågpåsen här. Ska Ed säga hur mycket det blev. That side it's £100 less the sling. The sling's going to come off between about 93 roughly, but we'll rewrite the sling. There we go. Right. Kommer du ner också? Ja, kom in. Äntligen får även jag lite malgos. Inget monster, men en fin fisk på 95 pund. Alltså runt 43 kilo. Och jag är så lycklig. Stärkt av det här kör vi ända in i kaklet. Eller skymningen då. Och det lönar sig för att det blir ännu ett napp. Och nu är det äntligen Tibbans tur att ge sig in i hetluften igen. Tibban, it's still film light, movie light. Yeah, it could be the fact that it's moving straight towards you as well, and all it's doing is holding the weight of the leg. But actually I think Tibban would like a carp more at this stage. As he haven't got the carp. Tibban in fighting position. Kämpar den? Ja. Det är nog... Not a carp. Nej, No. det där är ingen karp. All it was doing was swimming in towards you. That's all it was doing, was coming straight in towards you. Meanwhile, I don't have a glove. Får göra det mesta av det lilla ljus som är kvar här. Tar vi lite tiblinsk fighting spirit. Motljusbild. Kan vi få en kommentar? Det är okristligt roligt detta. Hiskeligt tungt är det. Har vi väntat i 4-5 dagar. Så 2 hugg på under en halvtimme, eller? Som att leta mört. Om man sitter på rätt ställe.
backwards again. I haven't seen it yet. Du går under den här. Är den under? Ja, jag måste... Mm. Har vi lite... Det är lite mecka. Nu är den nära. Jättelite. Massa skit. En liten baby. It's still a cat. No, it's It's a, the other one. The last one. it's a pussy. Pussycat. Pussy. Or kitty cat. Det räcker inte ljuset till mycket länge, men... Resans sista fisk blir malt på prick 100 pund. Och vi får ändå ett bra slut på en riktigt trevlig, om än fiskfattig, vecka. Om du är sugen på malfiske och vill få mer information, ta och kolla in beskrivningen här nedan. Och så har jag förstås varit iväg på flera häftiga fiskeäventyr. Kolla in här bara.